Tjena allihopa! Vet du vad sjukaste jäkla jag har sett? Jag såg en räv här. Jag filmade min mobil så jag klipper in det här. Jag bara kollar ut genom fönstret. Och sen står det en räv där. Det är när jag ska käka frukost. Man märker att man inte är i Stockholm nu i alla fall. Här i Åmål är det ju verkligen så fridfullt, jättelugnt. Vi kommer hänga här i någon månad. Och sen så kommer vi åka till Marbella. Så det här ska bli så här bara jättehärligt att vara här. Och när jag kommer hit så känner jag verkligen det här liksom lugnet. Från allt jobb, storstadspulsen till att man känner så här, wow, här kan man bara coola ner. Och här bor Idas mamma och pappa. Och det är då, här har vi en gästloft här. Här bor de. Där går vargen där nere. De har en hel udde här i Åmål. Hur fin som helst verkligen. Så liksom, vatten åt alla håll. Och nu ska vi gå ner och bada. Var det skönt? Nu är det min tur att bada lite. Då är det dags för det andra doppet för i år, tror jag. Jag badade väl, när var det jag badade här? Var det i mars eller? Var det i påskas? Februari. Är det april? Ja. Ja. Så det är ju ändå ganska kallt, känns det som. Ja, det var uppfriskande, så att jag tror inte det är 17 grader inte. Vad tror du att det är då? Ja, han mätte ju igår. 17? Det var väl varmare i påskas väl? Nej. Det var nog det där. Var det varmare i Marbella eller? Ja, det är nog lite varmare i Marbella. Ja. Men skönt. Ja. Ändå. Jag brukar bada det här, när det inte är film på så brukar jag faktiskt bada här naken ibland. Men ja. Då brukar jag fundera på om grannarna. Gör de säkert, men det skiter vi. Ingen bryr sig. Ja. Vad skönt att bada. Uppfriskande och kallt. Jag är ju gammal simmare. Jag har badat. Man ser ut på tusentals gånger. Ändå så är det alltid lite drygt att gå ner. När jag såg den här räven idag så tänkte jag på första gången som en älg. Alltså man får ju så mycket jävla milstolpar här i Åmål. Men jag var ute och sprang på löprunda. Och sen bara kände jag så här att vad typ som en sån här grusgång. Sen bara kände jag att det är någonting som står och kollar på mig. Så bara kollar jag. Och sen typ en meter bort står en stor så här 800 kilos älg och kollar på mig. Och jag blev så här. Den bara står. Alltså det är nästan så att skulle jag ta ett steg så skulle jag kunna sträcka ut handen och nudda den. Jag kollar på den. Och jag kan inte fortsätta springa här. För de kan ju springa snabbt de där älgarna. Så jag bara backar. Sakta. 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 Och sen så backar jag bort. Och den stod där blickstilla och kollade på mig hela tiden. Och var livrädd. Hur kul att vara här. Elvis älskar ju vara här också. Han kryper ju runt här på alla trappor. Och har det så himla härligt. Det här kommer göra att jag och Ida kommer fundera på om vi ska flytta ut. Någonstans utanför Stockholm istället. Och köpa en villa eller en radhus eller något. Så att man bara kan öppna och få tillgång till naturen direkt. Det kommer bli ett samtal sen. Eftersom Elvis, han står knacka, alltså han står banka på dörren varje morgon för att han bara vill ut. Där, nu har jag varit ute och sprungit, jävligt skön löptur. Nu blir andra badet för idag. Jag ska försöka komma lite snabbare nu än första badet. Men det blir så jäkla kallt, känner inte ni det ibland det också? Att man är så sugen på att bada, men sen när man stoppar ner foten så får man en sorts inre panik bara av att det är så himla, himla kallt. Dyka! Jag vet inte, jag vågar liksom inte dyka. Alltså här, jag känner mig så jävla feg ibland på vissa grejer. Nu kör vi andra badet. Det är jäkla kallt. Nu är det fan dags att gå ner. Ja, skönt. Helt underbart här. När jag var ute och sprang också så tänkte jag på en sak. Det här med att välja sina sanningar. Som var med i David J.P. Phillips avsnittet, men jag kan inte släppa den biten. Man kanske tycker att man är ful, man tycker att man är tjock, man tycker att man är dålig, man tycker att man är dum, man tycker att man är värdelös, man tycker att man inte fungerar. Men vad är det som gör att det som man själv tänker på är sant? Att man ska skriva ner alla saker man tycker om sig själv. Och sen så väljer man ut de sanningar man vill ha kvar, de sanningar man vill ta bort. Kjell Enhager avsnitten.
kanonbra. Han pratar mycket om också om personlig utveckling och hur man ska sätta på sig rätt glasögon. Jag menar alltså, hur mycket saker som helst. Kjell Jenhager är bara guld. Lyssna in något av dem, han har varit med 3 gånger tror jag. Sen även Anders Hansen. Hans första avsnitt ska jag i guld och hans andra är också bra. Jag är så jävla bra på att sälja inte in sig. Jag är så svårt för mig det här. Jag hatar när jag ska säga några avsnitt jag tycker om. För att det är så jävla... Det är svårt. Jag bara, det är bra. Jag måste prata klart med Anders Hansen. Anders Hansen att prata om varför man ska träna. Kondition, hur det gör med hjärnan. Att hjärnan fortfarande växer. Att den inte liksom förruttnar. Och sen pratar man också hur hjärnan, hur vi själva påverkas av att använda mobilen mycket. Isabel Löwengrip tycker många är grymt bra. Jag tycker också det är bra. Och hela den resan hon har byggt upp. Och hur har hon gjort det, hur hon har gjort. Det är magiskt. Björn Attic och Lindeblad, fantastisk. Skogsmunkar, han var skogsmunk i de thailändska djunglerna. Petter Stordalen. Ja, det finns verkligen hur många som helst. Det är svårt att sätta en topplista. Jag ska någon komma upp med en topplista på de gästerna som är absolut mest lyssnade. Rickard Ler, det mest lyssnade avsnittet i Framgångspodden. Jag tror att det är över 600-700 000 som har lyssnat på Rickard Ler-avsnittet. Om inte mer, kanske närmare med 1 miljon. Det är alltså Janne Deler. Hans dotter, ihop med Jon Olsson. Rickard Deler är den här mystiska personen som man inte vet vem är han, vad han har gjort. Och den här spännande gestalten som alla undrar. Den här fantommannen som är med i podden också har en helt magisk historia och värderingar. Och det han har varit med om och hur han har byggt upp det han har gjort. Och också så här störda saker, jag måste berätta en grej, som är helt insane. Jag var hemma hos Rickard Deler. För någon månad sedan när vi köpte vår lägenhet i Marbella. Och då berättar han en störd story. Och det var så här. Att han var inne i sitt hus. Och på natten så är det någon som har hackat hans musiksystem i huset. Och då har de spelat upp starten på vad jag säger till honom i poddavsnittet. På alla hans högtalare, det är så att det är megahus. Så att på alla hans, jag vet inte, 30 högtalare har installerat i huset så gick det den här starten. Då ser jag något i stil med. Välkommen Rickard Ler någonting. Du är en exotisk frukt sådär någonting. Och det spelades upp på repeat hela tiden. Så han blev tvungen att springa runt i hela huset, dra ut sladdarna där alla högtalare och dra ut, koppla ifrån dem. Så att någon hade hackat så spelade upp det i hela hans hus. Helt insane. Ja, nu ska vi dra och hänga lite med Elvis. Eller vi får se hur vi ska göra nu. Elvis! Ska du gunga? 1, 2, 3. Wow! Du är duktig på gunga, Elvis. Nej, Elvis vill vara med i yoga. Eller hur, Elvan? Du vill vara med i yoga? Ja. Vi ska kolla om mamma vill vara med i yoga. Ska göra. Jag är trött i, så har du lekt hela dagen då? Ja. Du lekt hela dagen. Då blir man trött, ja. Då blir man trött. Men vi ska käka lite. Yoga lite. Eller hur? Mm. Kommer pappa varg. Med båten. Kommer den? Din pappa? Jag har faktiskt bestämt mig för en sak. Det är att jag ska köra yoga nu 30 dagar i rad här i Åmål. Jag gjorde det en gång förut. Då var det så att jag hade fått sån här sömnparadoxer. Vad heter det? Sömnparalys. Minns du när jag hade det? Ja. Visst var det helt sjukt? Ja. Berätta vad det var som hände, Varen. Du började så här. Och så sprang du upp och kliar på armarna fram till fönstret. Vad trodde du hade hänt då? Jag har ingen aning. Det lät som du höll på att dö. Det var så jävla sjukt. Det var så här att jag somnade. Men sen vaknade jag av att typ min arm var borta från kroppen. Och då så ställde jag mig upp och började skrika. Och bara, hade typ en puls på 200. Men jag själv var inte vaken. Och sen i alla fall så vaknade jag mitt i lägenheten. Var helt otroligt. Och sen fick jag det en gång till när jag var nere på Kilimanjaro. Och då satt jag mig i sängen i Afrika och började skrika bara rakt av. Så min kompis bara, vad är det som händer? Christian, som jag var besteg berg på,
Så, men då bestämde jag i alla fall när jag skulle komma hem att nej, men jag måste verkligen få ett lugn. Och jag måste, även fast jag kan inte känna mig maxstressad, så var jag antagligen väldigt stressad. Så, vilket gjorde att jag bestämde mig för att köra yoga 30 dagar i rad. Och efter det så har det känts mycket bättre. Och nu, inte för att jag har sömnparalyser, men jag ska köra yoga 30 dagar i rad. Och jag är på dag 2 nu. Är det någon av er, jag vet att det inte är många som gör det, men någon av er som joinar? Joinar du, Värn? Ja, men då måste du passa Elvis nu, för jag måste yoga. Jajamän, det gör jag. Då har vi dag 2 nu. Dag 2 av 30. Det finns massa bra yogapass. Vi har ju Yogobi. Man kan ju köra bara 10 minuter. Ja, man kan köra 10 minuter. Vi kör typ 50 minuter brukar vi köra. Jag ska ju köra mitt eget. Ida är ju en pro som kör sitt eget yogapass. Jag är inne på det. 30 dagar yoga i rad. Hitta något pass på YouTube, hitta något pass någonstans. Jag känner mig bara, sen jag körde igår, jag bara, åh, känner en fantastisk känsla i kroppen. Så joina det! Skriv nedan om ni joinar. 30 dagar yoga i rad. Vi gör så här, nu ska jag hänga med den här lilla huliganen. Jag kan berätta nog i en annan vlogg varför vi kallar en huligan. Stort tack att ni kollade. Prenumerera gärna på kanalen, tryck tumme upp. Så kommer det fler vloggar här, vad vi ska hitta på roliga grejer från Åmål. Ha det bäst. Ciao!